Fan, det gick att köpa en så här jävla... Åh, kolla, noll! Va? Men det är djur här! Jag vet inte, men han sa att man var tvungen att sätta ut bait. Vad fan, ta fram glocken och skjut den! Okej då. Där, jag har aldrig skjutit med den, liksom glocken, typ någon... Skynda. Dog den? Nej, kör, skjut! Den dog? What the fuck? Va? Men det går inte att göra något, vänta om jag öppnar mitt... Vänta, akta nu, akta nu! Akta! Men jag kanske behöver en hunting knife. Akta!